Varför kallas vi kristna? Jag ska försöka svara på den här frågan i den här veckohälsningen då jag inbjuder till ännu en kyrkhelg i vår församling. På lördag så har Bo Brander morgonmässan. Han är tillgänglig för samtal med den som så önskar efter morgonmässan. På eftermiddagen leder han tillsammans med Sebastian Johansson en önskesamtsgudstjänst i Haga kyrka som följs av afternoon tea. Vid söndagens mässor predikar Josef Edebol. Vid kyrkkaffet efter högmässan så talar tidigare diakonen i vår församling, Jan-Erik Forsberg, om sin tid här i Sigtuna. Och på söndag välkomnas vi till orgelkonsert med Andrew Canning från Uppsala domkyrkan. Svaret på frågan, varför kallas du kristen, besvarades i den gamla långkatechesen som användes i skolan med följande ord. Jag kallas kristen därför att jag genom dopet är inlemmad i Kristi kyrka och med denna tror och bekänner att Jesus är min frälsare och saliggörare. Det är inget dåligt svar. Men jag skulle vilja veta vad det där med kristen rent språkligt betyder. Förresten, har ni frågor på vad kristen tro går ut på, så tycker jag att ni ska gå församlingens alfakurs som börjar på onsdag, där alla frågor och frågare är välkomna. Min fråga handlar om det språkliga. Vad betyder det bokstavligt att vara kristen? Jag funderar på själva namnet, Kristus, kristen, kristendom och så vidare. Att vi kallas kristna har ju att göra med att vi hör samman med Jesus Kristus. Och Kristus, det är inte ett efternamn utan en titel. Kristos, det är grekiska. På hebreiska heter det Messias. Bokstavligen betyder det den smorde. Ett viktigt tema i den del av Bibeln som vi har gemensamt med judarna och som vi, men inte de, kallar Gamla testamentet är att Gud ska sända sin smorde, sin Messias, som ska komma med räddning. I Gamla testamentets tid så smordes kungar, präster och profeter för sina uppdrag. Men den smorde, Messias, som skulle komma, skulle vara på ett fullkomligt sätt den som har den smörjelse som dessa andra smorde tills dels fick ta emot. I den gammaltestamentliga läsningen nu på söndag så läser vi ur profeten Jesajas bok följande ord som så att säga läggs i Messias mun. Herren, Guds ande, fyller mig, ty Herren har smort mig. Han har sänt mig att frambära glädjebudskap till de betryckta och ge de förkrossade bot. Att förkunna frihet för de fångna, befrielse för de fjättrade. Att förkunna ett nådens år från Herren, en hämndens dag från vår Gud. Att trösta alla som sörjer och ge de sörjande i Sion huvudprydnad istället för aska. Glädjens olja istället för modlöshet. Den kristna tron är att Jesus Kristus, att han är Messias och att han är den som kommer till oss med verklig befrielse, med verklig tröst. Och att vi som tror på Jesus kallas kristna, det kallas vi för att vi genom dopet fått del av den helige andes smörjelse. Vi får kraft av Gud och vi får dela Messias, Kristus, uppdrag att komma med befrielse och tröst till andra. När vi får frågan, vem är du? Så är det lätt att svara med var jag bor, var jag kommer ifrån, vilka jag har samman med i familj och vänskap eller vad jag arbetar med. Allt sånt gör mig förstås till den jag är. Men nu inför andra söndagen i fastan vill jag fundera personligt på, vad betyder det för mig att jag är kristen. Jag önskar dig en god helg och så vill jag be till Gud att han ska välsigna dig. Herren välsigne dig och bevara dig. Herren låter sitt ansikte lysa över dig och vara dig nådig. Herren vänder sitt ansikte till dig och giver dig frid. I Faderns och Sonens och den helige Andes namn. Amen.